Luleå-säsongen senast. Och här kommer just Brännström på språng. Lyckas inte ta sig förbi. Leo Sundqvist återigen hänger på Brännström. Firman från Skellefteå som håller emot. Joel Svensson går in för att hålla medelåldern i den där situationen. Loss med pucken för Andreas förfarande igen. Koivula, det är säkert undan. Han täckt av Linus Söderström. Inga problem alls. Växjö försöker hela tiden hitta någon form av väg in i den. Här har kanske läget kommit till det, men får inte med sig sista dragningen riktigt. Och då en puck till en icing. Luleås poäng, bästa spelare inför den här matchen, Marcus Nord. Bra kanten nere mellan Andreasson och Lundberg.